Här. Ja, men du är den enda som får vara med. Här skulle jag definitivt vilja vara med. Titta här borta får ni se. Ta bara på Linda. Nej. Och så skriver du så att tänk att Mimmi blev så snygg efter en vecka semester. Och här pågår massage. Hon har inte ätit någonting. Hon har inte skrivit. Jag tror att hon har Jag kan ju inte ta med mig.